vi tycker att det är dags att vi också visar att vi bryr oss mer om bara fotboll och pengar. Ja, även Malmö FF följer trenden med idrottsklubbar som engagerar sig i internationella sociala projekt. Företagsledaren Dan Olofssons projekt Star for Life får nämligen ensamrätt på MFFs matchkläder i år. Jag tror det här gagnar ungdomarna i Sydafrika. Jag tror det gagnar MFF, jag tror det gagnar företag som ICA också. Och därför är jag väldigt glad och positiv till det här samarbetet. Samtidigt byter MFF färgnyans från ljust himmelsblått till något mörkare himmelsblått. Vi har tittat länge på själva färgen på tröjan. Då ska vi konstatera att med olika ljus och annat så har tröjan blivit lite, gått lite grann ifrån vad den en gång var. Men då hittade vi nere i idrottsmuseet i en kartong längst in under i Baltiska hallen. En tröja i en oöppnad förpackning från 30-talet. Och där hittade vi sannolikt rätt färg som vi tror. Det var lagkaptenen Daniel Andersson som visade den nya MFF-tröjan. Och han gillar satsningen på social sponsring. Som du säger, det är en fin logga. Inte så mycket reklam som varit innan. Och sen en väldigt bra reklam. Alltså, för någonting som är väldigt bra. Så att, jag tror alla spelarna i laget är väldigt nöjda med detta.